Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Nu tänkte jag visa hur jag gör en carbonara. Pasta carbonara. En omtyckt rätt av många och en omtalad rätt också. Med väldigt mycket variationer där man säger vad som är originalrecept och inte. Jag tror inte ens italienarna nästan vet nu i dagens läge vad originalreceptet är. Men det jag har fått lära mig i alla fall, det är ju då att grädden hör inte hemma. Du har inte vitlöken i och det ska inte vara någon lök eller ärtor eller vad man nu kan hitta på. Utan det ska vara ägg, det ska vara ost, det ska vara pasta och någon form av fläskkött. Det är där du har grunderna. Och fläskkött, det då brukar vara egentligen guanciale, som är ett ganska dyrt kött tycker jag egentligen. Men något som även italienare brukar då acceptera, det är då pancetta. Jag har då tagit rökt pancetta för att jag vill ha lite rökighet i det här. Men i normala fall så brukar pancettan inte vara rökt. Åker du till Rom, Italien, där brukar man nästan till 99% bara använda pecorinoosten, en fårost som innehåller en del ganska mycket salt också tycker jag. Jag är inte så jätteförtjust i pecorinoosten så jag brukar bara använda parmesan. Det är också någonting som man kanske inte har helt accepterat heller. Men man brukar acceptera hälften pecorino och hälften parmesan också. Men i den här filmen kommer jag bara använda parmesanen. Det är en lite mer barnvänlig variant. Men så är det. Jag är ingen ostmänniska på det sättet. Och pasta. Här är för 2 portioner. Det är 200 gram pasta. Spaghetti. Där kan du använda spaghetti, du kan använda pastapenne eller vad du nu vill. Men jag tycker det viktiga är att du använder då en torkad pasta och inte en färsk pasta. För att vi ska få en krämig sås så behöver vi stärkelsen. Och det är bara, den finns egentligen bara i den här torkade pastan. Och slutligen, ägg. 1 ägg per 100 gram pasta brukar jag köra. Är också den här omtalade diskussionen också. Ska det vara hela ägg eller ska man bara använda ägggulan? När man gjorde den här rätten för väldigt, väldigt länge sedan, då tror jag nog att man använde hela äggen. Man slänger inte bort någonting. Det vore ganska konstigt. Så jag brukar ta hela ägget. Något som börjar bli ganska vanligt nu annars, det är att man bara använder ägggulan. I något enstaka fall använder man ett helt ägg och resten äggula. Och det är bara för att man kanske vill få upp lite mer krämighet. Vad du vill göra, det är helt upp till dig. Jag tänkte börja med pastavattnet och börja värma upp det. Och ska salta vattnet. Normalt sett när man kokar pasta så brukar det ju vara att man ska ha väldigt, väldigt mycket salt i vattnet. Man brukar säga att det ska vara som en kallsup ifrån havet. Men när du ska göra en carbonara tycker jag är att du ska minska lite på saltet eftersom att osten innehåller ganska mycket salt och även pancettan. Så har du för mycket salt i pastan så kan saltet lätt ta över. Det är vad jag tycker. Sen mängden vatten. Normalt sett ska man också ha väldigt mycket vatten när man kokar pasta. Men har vi väldigt mycket vatten så kommer vi få mindre stärkelse. Som att det späds ut så pass mycket. Så att dra ner lite på vattenmängden också så att vi får så mycket stärkelse som möjligt i det här vattnet. För det ska vi nämligen använda när vi gör själva såsen. Tar vi vattnet där. Full värme. Och fortfarande en hel del salt. Så. Och nu ska vi börja värma på pancettan också. Jag tar då en sautös för att det är väldigt höga kanter. Det går jättebra med en vanlig stekpanna också. Sätter igång på ganska låg värme. Sätter på 4 på en 9-gradig skala. Så häller vi på lite olivolja. Någon matsked. Och sen tar vi pancettan. Egentligen räcker det med 80 gram pancetta för på 2 portioner. Men jag vill ha mycket. Så jag tar hela förpackningen. Det är lika bra. Och varför vi tar nu låg värme här, det är för att vi ska få fettet att börja smälta ut lite. Och det gör det bara på låg värme.
Så att det här fettet kommer då bidra till smak och kommer smaksätta pastan på ett helt annat sätt. Pastavattnet, det håller på att värmas upp. Och pancettan, fettet håller på att smälta. Man får röra runt lite då och då. Men under tiden kan jag ta äggen och vispa upp dem lite lätt. Och sedan är det dags att börja riva osten. Ungefär 25 gram skulle jag säga per portion med ost. Så det blir 50 gram för 2 portioner. Men det är också individuellt, en smaksak. Mer eller mindre. Så att jag tycker där finns det inget rätt och fel. 50 gram ost, det är ungefär 1 deciliter. Men det blir ganska mycket för att den här ska finrivas. Så att det blir som en liten kulle. Lite visp. Tar osten. I mitt fall bara parmesan. Sådär. Ska vi se på kulen ungefär hur mycket det här blev. Kan vi göra så här. Ställer vi vågen där. Noll där. $43 gram. Jag tycker det är lagom. Ren jordbänk. Kan vi lika gärna ta i all ost här i. Pass på att röra runt lite. Nu kokar vattnet. Åker pastan ner. Spagettin, den kokas. Den ska ju kokas i 9 minuter för att bli klar. Men efter 8 minuter då kommer jag föra över den ner i pannan där jag har pancettan, så kommer den gå klart där. Hur som helst, nu kommer jag höja värmen på min sautös för pancettan så att vi får lite mer stekyta på den. Början blir klar, då stänger jag bara av värmen helt. Kanske när vi har kokat pastan ungefär 6-7 minuter, då kommer jag ta en del av det här vattnet, för då har vi fått in ganska mycket stärkelse. Lite av vattnet kommer jag då blanda i den här ost- och äggblandningen, så vi späder ut den lite. Men den får ju absolut inte vara för varm. Är den över 85 grader, då kommer äggen börja koaguleras för äggröra. Så att låt för vattnet få kylas av lite. Vi ska även spara det här pastavattnet också, för att vi ska addera över det i sautösen eller stekpannan om ni använder det. För att det är här vi ska skapa den krämiga såsen. Och något som vi heller inte får glömma sen också. Vi ska hälla ner svartpeppar i den här ägg- och ostblandningen. Sådär. Sådär, stänger jag av värmen för den helt. Kan den få svalna. Jag tar lite av det här pastavattnet. Ska vi ta en pasta här och se om den är färdig. Någon minut till bara. Jag tar lite av det här pastavattnet. Det är typ 60 grader. Lite till. Nu är det någon minut kvar här för pasta, så då sätter vi igång stekpannan här igen på effekt så att vi får upp värmen igen.
Tänkte jag hälla av pastan i vattnet. Åker pastan ner här i. Sänk värmen. Så blandar vi runt oljan här i och fettet så att det binder ihop fint. Jag kan höja värmen lite till här igen. Du ska få steka klart lite. Kan få röra hela tiden så vi inte bränner in pastan. Jag har lite pastavatten kvar här, kan jag hälla över. Nu stänger jag av värmen. I med mer pastavatten. Och hör vi nu att det börjar tystna, då har vi tillräckligt hög värme för att vi ska kunna hälla i äggblandningen. Ner med det över. Och så jobbar vi in det. Jobba. Tycker man att man behöver mer sås, då häller man bara över mer pastavatten. Rör hela tiden så att vi jobbar in luft i det här. Då blir den krämigare. Hur mycket sås du vill ha, det är helt upp till dig. Får nog sätta på lite värme. Så, lägger vi upp det på tallrik. Lite svartpeppar. River över lite extra ost. Pasta carbonara avnjutas direkt. Jättekrämig, jättegod, bra pepparsmak, bra salt. Behövs ingen vitlök, behövs ingen grädde, ingenting annat, bara de här ingredienserna. Jättegott. Ja, då blev det en pasta carbonara till slut i alla fall. Tredje gången gilt. Ja, jag vet ju jag pasta carbonara, men tredje inspelningen. Första, då var det problem med ljudet. Andra, då glömde jag svartpeppan. Så att nu kom det här. Och jag äter inte pasta carbonara så ofta heller. Så därför har det tagit lite tid. Hur som helst också, matlagning. Det ska du även göra på dina villkor. Du använder de ingredienser du vill göra för att det ska bli gott. Jag försöker bara guida dig lite i alla fall. Hur som helst. Tack igen för att ni tittade på det här avsnittet. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Jag finns på Instagram, Andreas_kok. Gillar du det jag gör tumme upp. Ja, gillar du inte det, gör tumme ner då. Var ärlig. Skriv i dina kommentarer också då, varför du inte gillar det. Och på Instagram där då, gör en hashtag Andreas_kok. Så kan jag få se dina matlagningskunskaper också. Hur som helst, tack. Så hoppas jag att vi syns snart igen. Hej då.